Nixon måndag dagen efter, klockan är 5:02. Jag har precis igensatt min telefon på bilddag och lite videosar och lite så här. Jag måste rensa min telefon. Jag måste verkligen göra det. Jag har inte solbrännan lagt sig riktigt än i helgen, sen helgen. Men i alla fall, nej, jag blev jättebesviken. Jag trodde jag skulle få 200 GB minne tillbaka. Men she fick jag. Jag har ju den här funktionen också igång jämte till. Den uppdaterar appar automatiskt. De som är under 200 GB uppdateringsminne. De som är över det och uppdaterar sånt där. Så att ja, jag ska ha den igång fortfarande fast jag rensar min telefon. Men vi måste ringa nu på torsdag när vi är på dig. På marknaden helt enkelt. Vi kan inte ringa samma dag. Det känns jättedumt överlag. Eller så bara chansar vi helt enkelt. Eller så får vi vänta till senare. Om man kan boka in en månad innan. Alltså jag känner inte mig jättestressad. För jag har ju ändå 100 GB minne. Men i och med att jag ändå redigerar på min telefon. Så känns det lite när man har ändå 256 GB i grund och botten. Så de som har 100 GB minne. Jag vet inte om det är någonting mer. 112 eller något. Det är lite gigabyte. Och jag gick igenom mina bilder också. Det var rätt mycket jag kunde slänga och så här. Så att jag kommer ju upp min telefon. Alltså jag sitter och gråter. Alltså jag får lite så panikkänsla över situationen. För att jag känner lite så. Jag vill bara ha den. Alltså, det var det samma känsla jag hade från 6:an till 10:an. Samma känsla. Nu vill jag bara köpa den här. Men jag tror att det är så semestervibe. Att jag vill liksom ha en ny telefon. Nytt och fräscht. Eller, ja, så nytt det kan vara genom swappy. Men nu så vad jag menar. Så att, ja. Men jag ska. Solen precis kommit fram mer eller mindre. Det är lite ljusare nu. Det har regnat hela morgonen. Jag vet inte när regnet började, men när jag steg upp i alla fall så var det not funny at all. Men i alla fall, jag ska bädda upp i soffan, jag ska halvligga ner. Jag ska bara chilla idag egentligen. Jag letade efter en vattenflaska jämte till en annan situation. Och kollar i mitt skafferi. Och ni vet liksom, pastaförpackningar till exempel. De har ju sån liten förslutningsgrej jämt till att det är tejp eller man ska kalla det för. Den hade fastnat på någonting annat. Jag drar, den ramlar ner på golvet. Jag pastar över hela golvet. Jag blir bara så idiotisk och bara skiter i det. För att jag vill inte städa idag. Jag vill inte fixa med det idag. Det får ligga pasta på golvet om det är så att jag kastar det senare idag. Jämt till att jag, fasiken, tror jag inte ut det nu. Jag ska ha kotletter och klockan är 12. Det hinner inte tina upp. Men i alla fall jag får lägga det i vattenbad. Men det, ja, ni hör ju. Vi ses på torsdag. God förmiddag. Klockan är 8:20. Det är torsdag idag. Onsdag. Imorgon ska jag iväg torsdag. Jag ska få fixa med mina naglar. De har blivit jättefina och långa. Jag fick klippa till min ena tumnagel så att den skulle gå mer i söndag. Och jag måste fila lite och så här ska jag göra lite justering utöver. Och disk. Och sen tänkte jag sätta mig och läsa faktiskt. I och med att jag, alltså jag brukar sova till nu. Jag långt mig från halv två i natt. Och vaknar 20 över 7 vaknar jag. Så liksom, ja. Min kaktus som jag har
fixat till. Den behöver lite stöttning för den är ju lite snäj. Jag har lite svårt för det, men det är mitt fel alltså. Jämfört till den situationen. Jag måste ta ut mitt lakrits här framför detta. Det blir så irriterande fram och tillbaka. Bara för det så trampar jag på en klubba bara för det. Jag ska ju mellan mina naglar idag tänkte jag. Tänkte göra det nu så är det gjort. Men jag vet inte vad för färg. Jag är jävligt inne på. Jag ska göra ner naglar idag. Två färger som vanligt. Jag är lite inne på sån extrem färg. Eller den är ännu värre. Den är jag inne på. Tvåfärgigt. Och sen ska jag ju köra den som vanligt. Sortande gatan vad den var bra. Men jag vet inte. Vad för något jag ska göra kontrast med. Jag ska ju ha två naglar som vanligt. Med en annan färg. Igår när jag... nej, detta går inte. Sen ställer vi flaskan på golvet. Jag hittade den. Min första turkosa färg. Jämte till... Dollar Story. Jag föll inte mitt hår ner och tycker jag, för jag orkar inte. Så att det är där. Så jag satte faktiskt korset där uppe. Jag trivs bättre med det. Det var skitsnyggt ju. Jag fick klippa den naglen. Så den är där. Den blev lite så konstig där. Så att jag ska fylla till det. Och den hade spruckit. Sen skulle vilja gå igenom hela naglen. Det hade ju varit... jävligt. Nu blir den lite sned istället, men jag har ändå längden kvar. Och pekfingret på vänster har varit lite så. Den vill vara lite halvt skadad, men ändå inte. Det är jättemärkligt. Så jag har känt av att den är skavlig och sen helt plötsligt är den inte skavlig längre. Och lite så. De andra är jättefina verkligen. Vad varm jag blev. Jag måste sätta på fläkten. Så nu är fläkten igång och så skönt. Men den är nog låst. Så ja. Jag vill ha den direkt på mig just nu. Så. Jag ska klippa lite runt om här jämt till vid sidan om och lite så. För jag kände igår att här är det är lite hårt och lite så död hud och ja. Så jag ska sitta lite med det. Sätta igång någonting på telefonen. Och ta mig klockan faktiskt. Gud vad den blir jobbig nu. Det är lite tråkigt med det här med silikon. Jag har lite svårt för det. Ja, faktiskt då. Jag ska tvätta mitt hår sen. Men titta, gud vilka lockar. Jag har kammat ut mitt hår. Jag har kammat ut det. Shit, vilket fluff. Jag tänkte försöka låta det ha det så att säga normalt jämt till mitt hår. Faktiskt och försöka vänja mig vid att det är lite kortare jämfört med när jag fönar neråt. Men jag tycker om mitt hår jättemycket, men jag kan inte definiera mig riktigt till Kim med fluffhår. Inte här i alla fall i Kristianstad jämt till mitt nya liv jämt till helhet. Så ja. Men jag ska sitta och pilla med detta här lite och bara misspisa och klockan är inte så mycket, jag är skitnöjd. Ja, men liksom, jag jämte till att jag gick på toaletten, jag ska gå och lägga mig igen. Och sen när jag sitter på
sängkanten liksom bara, nej, jag äter faktiskt frukost nu och så får jag lägga mig ner sen och vila istället i soffan. Jag tycker också det är lika mysigt. Så liksom, ja. Nagellacket förresten, det som jag sa att det var så bra. Denna, jag ska köpa fler av den här på Dollarstore. Den är superbra. Faktiskt. Så yes. Men i alla fall, vi ses imorgon med marknader som det ser ut just nu. Jag ska skicka sms till mamma. Jag vill beställa lite lunch enligt henne, för jag har bara knäckebröd hemma. Så jag kan inte göra någonting och ha med mig. Annars får jag gå in på Coop här. Jag ska ändå inom Coop ändå imorgon och köpa bubbelvatten om de har. Och eventuellt giflar, för jag köpte ju giflar nu. Så gott det var. Jag måste köpa giflar ändå när jag kommer hem imorgon. Och det är bara en dagstur, jag ska inte sova över hos mamma. Liksom, det är väldigt mycket. Det är ändå två marknader. Det blir väldigt jobbigt psykiskt. Det blir faktiskt det. Yes, yes. Vi ses i morgon. Så får ni se mina naglar då. Och så får ni ha en bra dag. Det är rätt mysigt att bara göra sådana här små klipp. Ses imorgon. Tjenixen. Nu är det här. Jag kan säga god morgon. 10:08. Ganska exakt hur den vibrerade precis. Jag har ingenting på mig på överkroppen, för jag försöker klä mig. Lite stressad. Det är torsdag idag. Jag ska ta tåget 24 över 9. Så jag ska ta bussen. Jag ska ta bussen. 10 i. Tror jag det var. Det var något sånt. Gud, vad rinner av mig. Jag ska få på mig en BH. Detta blir inte roligt. Jag sitter i fläkten. På sig. Och jag tänkte liksom, det funkar hemma hos mamma. Men då satt jag längre än vad jag har gjort här. Och sen fick jag då tuppjuk på mina glasögon. Men annars är jag klar. Jag ska kamma ut mitt hår igen. Gå in på toaletten den sista gången. Jag ska gå runt vid halv, strax innan halv. Jag ska inom sophuset också. Jag ska ha min älskade midjeväska med mig. Ja, lite så. Jag har kex med mig. Som jag ska faktiskt äta på tåget. Och sen har jag vatten. Och mamma skulle ha bubbelvatten med sig. Så får vi köpa utöver. För att vi ska på två marknader idag. Så jag känner lite så att efter vi har varit på marknad nummer 1 så ska vi handla mer bubbelvatten innan vi tar bussen. Och så får vi kolla upp busstiderna på appen. Och när vi är där vid bussen så tänkte jag att vi skulle ringa till Apple Store också. För det är nog det lugnaste stället vi kan komma till jämt till situation. Och sen när vi har ringt och bokat in till så har vi all tid i världen. Nu är det ju lite så att nu ska vi ta tåg och det tar en timme att åka dit. Så att, alltså, vi slösar en halvtimme för istället för att vi tar bussen. Och, alltså, ja, jag blev lite stressad där faktiskt. Men nu ska jag ta på mig mitt sista, gå in i toaletten, kamma ut mitt hår. Så ses vi jämt till bussrelaterat, hoppas jag. Och jag kan inte, det har varit för mycket folk på tågen den senaste tiden. Jag kan inte filma då. Det går inte, det känns inte bekvämt.
alldeles för tidig. Jag står vid en buss in redan och om jag tar den så då sitter jag hellre här och väntar in istället. Jag behöver inte gå in på Coop och handla någonting nu. Nej, nu tog jag inte påsen med mig. Jag skulle behöva handla sen. Jag hade för köpa påsen på Coop. Jag vet inte riktigt vad jag skulle behöva handla med en giflar faktiskt. Gurka. Men det skulle jag kanske kunna ta när vi är på Coop där istället. När jag ändå så kan jag... Det gör ingenting att jag går av så för mycket. Ja, för mycket. Jag kan säga det. Men jag ska ju unna mig en ryggsäck till som packningsryggsäck. Och där som jag har sett nu på den senaste marknaden vi var på så var det tre fack så som haj. Ett stort fack, ett lite mindre och ytterligare lite mindre. Om jag minns det. Jag ska inte be om ursäkt för att det blåser men jag vet inte hur mycket ni har. Ja. Så det är lite sådär. Sen när denna bussen kör jag ska jag ställa mig i solen och se om jag kan torka min t-shirts. Det hade varit skitbra. Jag blir så svettig när jag är hemma. Jag blir så fruktansvärt svettig när jag är hemma. Och sen när jag kommer ut och det är lite kallare i vinden som det är idag. Det blir svinkallt om ryggen. Och jag har ingenting att torka av ryggen med nu heller för jag måste klä av mig. Det går ju inte. Så liksom. Jag vill bara att den ska köra nu. Jag ser inte ett skit på klockan 20 i. Jag ska ta bussen 10 i. Det är kanske denna bussen som ska köra 10 i. I don't know. Men jag tror att det är denna som ska köra 26. Och jag hoppas verkligen inte det är det. Jag hinner med den andra bussen jämte till tåget också. Det är piece of cake. Men det blir lite stressigt för jag hinner inte gå på toaletten. Så nu vill jag att den ska köra. Jag blir lite nervös. Jag måste kolla. Jag hinner inte med den här bussen ändå. För nu har jag suttit här för länge ändå. Jag springer inte. Tryck på gasen. Tryck på gasen. Det är rätt lugnt faktiskt. Det var nog bara kaos. Första veckan tror jag. Jämte till förra veckan. Alla skulle iväg samtidigt. Så liksom. Så. Ska vi se här. De brukar inte sitta kvar på men jag gör det då. Ska vi se här. Jag blev lite så, inte nu. Men det var väldigt skönt att jag gjorde den. Alltså jag känner ändå att jag har fått sova i natt. Jag hade lite problem med magen. Men ja. Jag inte så att jag bara gick upp eller någonting sånt, det var bara lite gick bra. Jag somnade hemma, det var jätteskönt. Jag la mig nu på så jag sa. Vi ses i Lund. Ja, då är vi i Tommelilla och marknad. Jag har köpt min ryggsäck.
jättenöjd. Kommer nog behöva inviga den sen om vi ska ta bussen vidare. Sen, vad är det sen vi ska till? Sjöbo marknad. Så det blir ryggsäck i ryggsäck om det nu går. Det hade varit väldigt skönt i alla fall. Nu är vi på väg. Yeah. Ja. Måste bara gå på toaletten innan. Yeah. Annars kan jag... Ja. Om vi nu hittar den. Ja, men det är rakt upp bara. Det är bara rakt upp. Ja, precis. Vi tog tåget hit och nu är mamma jätteförvirrad. Och nu har vi gått tillbaka till tåget, men det är inte där dit vi ska. Så nu blir det helt fel i hennes huvud. Det är så någon har huvudet på skaft. Eller hur? Så, yes. Det är lite molnat. Solen kommer och går. Det har inte regnat än. Det regnade när jag kom gick av tåget till Lund. Men... mamma fryser nästan ihjäl. Jag klarar mig. Jag tycker det är skönt. Jag tycker det är jätteskönt. Tjenixan. Nu är jag hemma. Klockan har slagit. Snart 20:08 på kvällen. Jag tänkte visa, om mamma skickar något på matchen nu, jag skrev att jag var hemma. Så jag lovar ju henne att skicka till henne. Ska visa en sak som jag har köpt och det är den här fast i jämnt till spegeln. Det är lite för, det är inte rättvist med färgen för den är grön, ljusgrön av något slag. Lite så här... Pigelin glassen, alltså lite den viben för jag i alla fall. Så ser den ut. Jag ser lite tjockare ut i denna för att ja, det är väldigt fluffigt här. Och sen är det knäppe ena vägen från nerifrån och upp. Och så blev det som det blev med kragen för att jag har inte tvättat. Jag fick ju ta den ny. Jag hade alldeles för lite ombyte med så att jag fick köpa mig desperat och jag behövde. Jag behövde den så det var ju liksom inget onödigt köp. Men fasiken vad de ändå gör. Nej, jag säger inte vad den kostar. Det gör, nej. Det gjorde ju ont i hjärteråtan. Det gjorde ont i hjärteråtan men jag behövde den som sagt. Nu måste jag dricka från min Everplaska. Jag har saknat denna flaskan så ni förstår inte. Alltså jag är så arg att jag inte tog med den. Oh, jag hade en annan vattenflaska. Och häller jag i bubbelvatten i den. Och den klarar inte av bubbelvatten. Jag ska ta den. Här är skorna. Jag har haft dessa till. Alltså känner ni igen? Känner ni igen dem? Jag har haft de här tidigare, jag vet inte hur mycket ni har sett de där andra skorna jämt till denna situationen. Men de var orange vad jag hade till det här. Och jag älskade de skorna. Alltså jag hade dem i flera år utöver. Man ska egentligen byta en gång om året när man har stöddämpning. Och det måste jag ha för mina knän och hälsbara. Och jag köpte ju desperat förra året vi hade till. Och det var de som ligger i kassan. En storlek för stora. Så de har varit väldigt jobbiga att gå i. Men jag har kunnat springa dem ifrån. Och så var vi nu jämt till någon marknad. Och så gick vi in och pratade med, alltså frågade, behövde hjälp helt enkelt. Jag kan ju ingenting om skor. Jag vet vad jag vill ha, men vad för skor vet jag inte vad jag ska ha. Och han var så bra. Han är så, han tar sig tid. Han väntar, han... Nej men jag älskar honom jämt i den här situationen. Så jag skojar inte. Och jag visade honom skorna som jag hade. Visade storleken. Så sa jag de är en storlek för stora. Jag behöver en storlek mindre. För att det gör ont i min häl. Ja men då rekommenderar jag dessa. Jag liksom bara, jag vill ha dem. Jag vill. De kostar över 1000 kronor i originalpris. Gått ner till 600. De var mina.
där ger pengar till skor som jag har lagt undan, som jag ska faktiskt lägga till jämt till den här situationen, men det är inte alls den pengen, men det är alltid något. Alltid något. Och som sagt, denna, jag vill inte berätta vad den kostar. Det blev mig en ryggsäck. Jag vet inte om jag berättade det jämt till situation. Men det blev den här. Alltså den är ju så snygg. Oh. Då vill vi se hur länge den varar. Nu måste jag hämta papper. Åh, gud. Jag började svettades bara sådär. Jag ska hoppa in i duschen. Jag lägger detta på diskbänken. Käften. Nu ska vi se han behöver den. Och jag behöver ett sugrör. Så nu ska jag öppna den här också. Jag ska faktiskt ha kaffe med. Så nu ser inte jag jättemycket här. Men här är väldigt mycket rörelse än vad det brukar vara. Actually. Oh, den kan fanta mig ner i där. Skål. Gud. Jag ska in på ABKs hemsida och boka tvätt till. Till på måndag förhoppningsvis. Det är torsdag idag. Eventuellt på fredag. Nej. Söndag. Så jag har imorgon, jag har på lördag att sova. Och så kan jag, ja. Ja, faktiskt. För jag ska ner till mamma igen, egentligen torsdag. Men vi kör på onsdag istället. För jag ska ringa till, vi ringde aldrig till dem. Apple Store. För jag kände liksom att vad ska vi ställa oss? Det blåser. Jag måste ha på högtalaren. Så då kommer jag hellre ner en dag tidigare. Och ringer i lugn och ro helt enkelt. I bilen. Som det ser ut nu så ska vi ta tåg till Malmö. På torsdagen. Och hon vill kolla upp ett ställe jämte till en klinik i det området. Hon skulle till med någon hudklinik. Så jag tänkte ta två flugor i en smäll. Rensa min telefon och vi åker ändå jämte till situationen överlag. Så det är perfekt. Jag filmar inte jättemycket på den sista marknaden där. Vilken du nu, jag kommer aldrig ihåg var vi är någonstans. Jag blir så irriterad på mig själv. Men jag orkar inte bry mig riktigt heller. För jag har semester. Det är en marknad så. Men jag blev så besviken denna gången. Så jag kunde inte äta. Jag ville äta den här langosten. Jag ville verkligen njuta av den här langosten. Men jag kunde inte. Alltså jag lämnade en tredjedel av en langos och det är inte likt mig, men jag kunde inte äta den. Det gick inte, det bara sa stopp. Men jag hade hittat det jag ville. Jag ville kolla på en annan midjeväska utav varje. Alltså, ja. Så jag var liksom, jag var klar. Jag köpte inga rammar. För där, när de inte hade sur rabarbar, där hade de sur 7-up. Om de hade sur rabarbar så hade de inte sur 7-up. Så det var bara liksom, jag orkar inte. Alltså, nej. I'm giving up. Men jag är väldigt nöjd över ryggsäcken än så länge. Så får vi se hur länge denna håller, för att den var inte så jättedyr. Överlag. Men nästa gång ska jag köpa. Jag ska inte köpa på sådana här ställen egentligen. Men det är bara kul. Jag vet inte. Mitt problem är nu med denna ryggsäcken. Det är ju det här.
här är ju ingenting som stoppar överhuvudtaget. Så om den blir lite för tung så kommer den bara dra ut sig själv. Så jag måste ta och fixa det här själv med kobolband och limma. Ett par gånger faktiskt. Alltså rotera så att den kommer att stoppa sig själv. Sen vet jag inte om den blir lite för liten egentligen, men det får bli helt enkelt. Jag vet inte om det är till barn. Jag vet faktiskt inte, men den satt jävligt bra på ryggen. Den var jätteskön att ha på ryggen. Men jag måste göra det. Ja, jag måste, för att om det sätter den där lite för tung som sagt så kommer den bara dra ut sig själv och kan jag inte använda den. Så, ja. Och jag sätter så jag... Det bara rinner av mig, men jag har inte druckit ordentligt det heller, så dricker jag Pepsi Max på dig. Tack. Mm. Jag ska gå in på hemsidan som sagt och bjuka in tvättid. Sen ska jag hoppa in i duschen. Äta en klick yoghurt med cornflakes. Och bara vara. Och bara vara. Jag skulle vilja äta något godis, men här är ingenting. Så jag får ta mig rutor med choklad bara och kallt kaffe. Alltså islatte. Och den kommer jag göra nu under tiden jag duschar, så blir den riktigt kall och god också. Så förlåt att det har blivit väldigt konstigt vidjande, men jag har semester så att jag är kanske inte riktigt i mode jämt till den, fast jag vill filma så mycket som möjligt. Och vi, jag och mamma, vi har inte så jätteofta till utomlands och sådana grejer, så vi gör ju samma sak varenda år, men nu har vi nog börjat tröttna på det här med marknader. Hon kände sig också lite besviken överlag. Hon hittar ingen väska heller, ryggsäck till sig själv detta året. Alltså liksom, faktiskt inte. Så ja, då gick vi lite back också, för att jag brukar hjälpa henne med det, för att hon fyller ju år nu snart, och min pappa. Pappa nollar också. Ja. Men i alla fall, vi ses på onsdag. Oavsett om jag går ner eller inte. Men det ser ut lite mot det. För det är ändå torsdag idag. Så det känns bra just nu. Och jag har många dagar på mig att sova på. Och jag kommer att utnyttja det. Och jag ska inte lägga mig mitt i natten. Nu blir det kanske det idag. Vad blev klockan? 8:30, 8:20. Ja, men jag kanske lägger mig vid 10 ändå. Faktiskt. Eller gör mig i ordning 10. Faktiskt. Så yes. Vi ses på onsdag. Så får ni ha en bra kväll. Oavsett när ni ser det här. Jag säger redan nu. Godnatt och sov gott.